Ja, kära vänner. Det är en speciell tid vi lever i. Det är väl alla tider i och för sig, men ja. Den här känns som den kanske speciellastigaste, eller hur man nu komparerar det där. Mer och mest kanske, jag vet inte. Kanske det, kanske. Fantastiska tider. Vi går mot jul. Det är julveckan. Det är mitt i julveckan. Det är midvintersolstånd. Vi går mot ljusare tider. Vi går mot upplysningens tidevarv. Det växande medvetna. Medvetandet hos mänskligheten. Det gör vi. Fantastiskt. Som sagt, den 21 december 2022. Och det är dags för ett onsdagsmys. Ja, det där var ju lite speciellt, får man säga. Det hamnar så här konstigt. Det är precis som någon har mätt. Någon har tänkt. Någon vill skapa en optik. Någon vill att människor ska få en bild. En uppenbarelse. En uppenbarelse. Den här uppenbarelsenbilden där den är tänkt att skapa känslor. Gärna i en avsedd riktning. Det verkar som det här ljuset från verkligheten är ganska obevekligt. Det verkar ju som det är, alltså. Finns lite skavanker som kommer fram. Kan det vara tanken? Kan det vara menat så? Ja, det är mycket som är konstigt, alltså. För många. Inte så mycket för er. Ni är fantastiska. Ni är spjutspetsen i det här, och det förstår ni själva varför. Och därför mitt eviga tjat är att vi får ta det här hemma. Och därför har vi inte heller kanske följt den amerikanska delen riktigt så, på så vis som folk kanske tänker sig att vi skulle göra. Nej, jag håller fast vid det där att vi måste nog ta tag i det här hemma vid av någon anledning. För vi har på något vis anat att amerikanerna kommer att närma sig oss i den meningen. Det har de gjort sedan länge nu. Till och med på sidan då, så att säga. Så det är inte så mycket med det, liksom. Det är det ju inte. Som sagt, ni är fantastiska. Det kommer världen att tycka också. Så är det bara. Och ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och på Patreon. Ni ska ha det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och som vanligt då ett stort tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Och nu är det ju så här med underpoddarna. Alltså de, ja, det tar sig liksom så där. Och ja, man får ta vad man har, som Kajsa Varg sa till mig en gång. Sa hon inte till mig, men alltså. I heard the call, va? Lite grann så. Ingen idé att sitta och gnäla över den saken, liksom. Det som finns, det finns. Och det som ska vara kvar blir kvar. Så är det. Så är det verkligen, alltså. Vilka tider. Ja, trollen är... Ja, hon var inte så bra, alltså. Det var något strul med den här omröstningen på Twitter, jag har fått för mig. Verkar som att den är... Oh god. Lite granne. Ja, men så kan man ju tänka sig och säga, faktiskt. Det verkar ligga lite i farans riktning, alltså. Vad går det här ut på då, tror jag? Det är inte så att det går ut på att mäta någon slags trollaktivism då. Det bjuds ju upp väldigt underligt ibland, alltså. Jag vet inte, den här delar den här också, den här konstiga med
den här källkritikbyrån där, någon liran som Stensö ringde där. Ja. Mm. Han verkar liksom glömt vissa detaljer som han själv har uttryckt i en bok. Är det trovärdigt att det är så? Kanske inte riktigt. Det kanske inte är lika dumt som Martin Ågård eller Kent Werne. Man vet inte. Hur kan det vara egentligen? Mm. Skådespelarna på insidan, de här avslöjar man dem först, liksom spelar de liksom utom direkt, de som sitter nära där har information under resans gång. Då spelar man ett första, så avslöjar och låter dem gå. Det kanske man inte gör, va? Sa farmor. Det går många fattiga barn på Londons gator för att deras föräldrar inte förstod att spela trumf i tid. Ja. Så var det. Och de här rhinos och sådär, det är klart att det kan ju finnas en och annan topprhino då som är kvar och sådär, men det är inte så att man inte har klart för sig vad det är för någonting. Så kan det inte vara, det har man. Mm. Och sen har man satt in det i spelet också. Och det innebär ju per definition också, inte bara från, ja, om man säger så här kontraspionagemässigt då, alltså. Att det är inte bara de rhinosarna så att säga som avslöjas. Och det här kan ju vara i olika sammanhang i Sverige också. Och det är väl inte så otroligt att man har tänkt sig någonstans, alltså. Ligger man dåligt till verkligen? Hur kan det komma sig? Ja, hur kan det komma sig? Svenskt kanske, jag vet inte. Det kan ju vara det. Mm. Fantastiskt det här med globalism, är inte det? Jag tycker det är lite tjusigt ändå. Trevlig grej. Va? Den är jättebra för alla. Inte så bra kanske, nej. Men man kan också säga så här, vända lite på det och säga, otroligt egentligen alltså att så få har lyckats ställa till så mycket för så många under så jävla lång tid. Det är helt otroligt alltså. Och enda boten mot det, det var alltså någon form av förändrad informationshantering. Någon form av förändrad informationsrörlighetsriktning. Kommunikationen av information alltså måste förändras på något i systemvis alltså. Mm. Det måste bli ett paradigmskifte. Mm. Mm. Undrar om det gick att lura den här girigheten på något vis att det här... Mm. Kanske. Kanske. Mm. Ja, fan vet alltså. När han blir gammal blir han religiös i alla fall. Mm, så är det ju. När inte det räcker till liksom. Mm. Då övergår man till tro, bort från vetande. Mm. Brytpunkt, inflektionspunkt. Tänka sig. Mm. Är det nog många som kan tänka ut många saker? Några som har kunnat tänka ut en del saker, i alla fall det militärindustriella komplexet, det kan man ju inte så att säga, sticka under stol med, att innovationsförmågan har väl varit tämligen god på den här falska solidaritetens altare. Men det räcker ju bara så långt alltså. Mm. När någon med rätt karaktärsmässig disposition kommer någonstans, då är det vad det är hädanefter. Så är det också. Många behöver hjälp på vägen till sin egen väg alltså. Och det kan vara bra att komma ihåg det här. Och
den här gripen, vi vet ju att de har ju så att säga roaming in the woods, men i alla fall kanske de inte har gjort. Men jag vet inte, var kom den här gripen ifrån egentligen? Vi har ju för tid på det där. Mm. Kan de ha Bo Jonsson grip att göra förresten? Mm. Som rikas genom tiderna i Sverige. Passande på något vis, om man säger så här, mentalt. Jag ska slå ett slag, framförallt så ska jag komma ihåg att nämna underpoddarna nu också. I det här slog mig just att ja, Stålfransen där har ju en del att ta i de här frågorna. Det är bara så. Mm. Man har ju lyckats bra med det här och få igång det här. Mm. Det blir fina fisken. Det är, ja, det är donner med stort det är det. Mm, det är det. Faktiskt. Mm. Stensös samtal där. Mm. Lägger man till det här. Och lägger ihop det. Den här boken. Ja, som sagt, det här är... Mm, det är speciellt alltså. Ja, och Cornelia där. Som blev av med ett inlägg där. Ja, hur är det med de här faktcheckers källkritikbyrån då? Det verkar sitta ihop det här på något vis. Mm. Bottar, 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 bottar. Ja, oh. Lite grann en rolig pryl i det här, det är att man speglar det här mindsetet då. Ja, och de förfasar sig alltså i USA över att underrättelsetjänsterna har massvis, kompanivis alltså, med folk, analytiker alltså, som sitter och håller på med de här bottarna. Mm. Och då förfasar man sig då till exempel i X22 över att de har inte ens en riktig identitet liksom. Nej, inte, alltså inte ens en riktig identitet. Jag menar, de flesta av er som följer mysen, ni är ju liksom, ni blir inte våldsamt förvånade över att de här fake-identiteterna finns. Det har ju liksom alltid varit så, alla har fattat det. Det var, ja. Och att de påverkar flödena så det räcker och blir över, ja då. Det gör de. Mm. Det gör de. Mm. Men svenska underrättelsetjänster har inte hållit på med sånt här, va? Facebook har inga anställda för underrättelsetjänsterna. Underrättelsetjänsterna har liksom ingen, de pysslar inte med den typen av verksamhet överhuvudtaget här i Sverige. Har aldrig gjort, bara hedligt folk där. Ja. Musslan Karlberg, jag tänkte på igår. Ja. Jag var jättearg på honom när jag var liten ibland. Han pratade så konstigt. Ja, han var på must. Ja, ja. Ja, och Gripen alltså, den här Bo Jonsson Grip-historien alltså, den är i operativ drift i Brasilien. Ja, ett av de mest avancerade stridsflygplanen, och det meddelar nu alltså försvarskoncernen Saab i ett pressmeddelande att den här jordfräsen är upp och flyger nu. Ja, och i en ceremoni vid flygbasen Anápolis sydväst om huvudstaden Brasilia så hölls på måndagen för att markera det svensktillverkade planets inträde i tjänst då. Alltså, ja, det används skarpt nu då. Och två brasilianska piloter som utbildas på Gripen i Sverige uppvisningsflög vid ceremonin. Alltså, ingen stört alltså. Det var trevligt i alla fall. Gripen E, ja. Mm. Ja, det där är ju lite speciellt alltså. Mm. Brasilien har nu ett av världens mest avancerade stridsflyg, alltså stridsflygplan. Ja. Det är det största pågående tekniköverföringsprogrammet i Brasilien och det största någonsin av ett svenskt företag. Ja. Brasilien, Brasilien, Brasilien. Är det någon speciell företagskonstellation eller någon form av koncern i det här sammanhanget som finns i Brasilien? Inte det. Nej, det kan vara så. Mm. Eller också kan det inte vara så. Mm. Har de varit där länge eller? Brasilien, pojkarna, Ira Levin, ja. Genetik. Mm.
Får ett dolly. Ja, jag sov hon på ryggen. Jag säga, men det är det riktigt. Mm. Vad gensaxen krisper och de här grejerna. Men verkar inte nu, Jan har varit rädd länge för den här, alltså 20 år minst. Mm. Nyligen belönad dock. Mm. Med Nobelpris. Mm. Konstigt det där Nobelpriset alltså. Mm. Kanske inte har det anser det har just nu särskilt länge till. Skulle inte förvåna mig om det blir lite, ja vad ska vi säga, solkiga manschetter alltså. Mm. Det är på hela taget rätt karaktärsmässigt solket i det här landet. Det måste jag säga att jag tycker. Det är rent för jävla vidrigt helt enkelt. Skitigt och sjaskigt. Mm. Det får man faktiskt tycka alltså. Jaha, och det här ger den brasilianska försvarsindustrin kunskap att utveckla och producera samt utföra provverksamhet och underhåll av ett avancerat stridsflygplan, säger Saabs vd Mikael Johansson i pressmeddelandet. Som sagt, vad finns det för några bolag där då? Mm. Man kan inte säga att Saab Scania saknas där, det tror jag inte. Nej. Mm. Så man säger att själva försvarskoncernen där, det, ja, det är ju lite som det är nu alltså. Hur var det med, det var någonting också med den här Sommerlatt. Ariseringsprocessen. Konstigt alltså. Där står det märkligt. Ja, det där var konstigt. Mm. Snudd på så jävla dumt alltså. Så det är inte utan att man undrar hur det där var liksom. Ja, att det inte var vad det var som det såg ut som, det är helt säkert. Men frågan om det var det ena eller andra. Ja, av det inte såg ut som. Mm. Det är ju det. Kanske långsiktigt, jag vet inte. Det såg inte så bra ut med den här Chris O'Neill faktiskt i Rothschild sammanhang. Mm. Men samtidigt var det ju liksom inte riktigt aktuellt då heller med. Mm. Det var konstigt. Sofia och Epstein, ja. Barbro Enbom, Karin Enboms syrra, diplomat, lilla pappa, riksrevisor på Riksrevisionsverket och de där som har haft jätteduktiga talanger som har verkligen se till att Sida sköter sig ordentligt. Mm. Mm. Så kan man ju säga. Mm. Lars har sin tid, alltså det kan inte gå hur fort som helst. Alltså oavsett om man blir otålig. Man ska vara djävulskt tacksam för varje dag man får. Mm. Som sagt. Mm. Det bryter långsamt då alltså. Och det är bra. Mm. Om inte tillräckligt många förberedda, tillräckligt mycket, då kan man säga att det blir en backlash-effekt på den här verksamheten. Mm. Men det är inte meningen, det ska inte bli så. Det ska gå mjukt, så är det. Och därför blir det inte de här superdramatiska historierna. Och en del saker kommer naturligtvis att behövas och det kommer behövas få upp folk på tå. Så är det också. Det ska man inte sticka under stol med. För så är det naturligtvis. Men ja, det här med Ryssland är ju för jävla dumt helt enkelt. Alltså. Ja, det börjar faktiskt bli svårt nu att undvika och se det. Och nu skriver trollen då för blandade hotbreven och de blandats upp. Nu är det ju skitnade va för nu kommer Trumps skattedeklarationer. Mm. Som sagt, antingen är det här planerat eller inte, men jag svarar inte sådär så, men ändå alltså. Man ser ungefär på tongångarna hur landet ligger. Mm. Och de här som ändå har varit så att säga tveksamma ganska länge då, eller vad man ska uttrycka det som, de har ju liksom ja fatta mod nu då. Och därför får man heller inte liksom
ja, vad ska man säga, bara för en tappad sug liksom. Man kan ju fan resa sig upp någon gång. Och det är ju det jag menar, att de, ja, alla har ju rätt liksom att tro vad de vill. Och det är ju uppenbarligen så att inte tillräckligt många tror tillräckligt mycket rätt ännu. Och vad ska man säga, ju längre tid det här får pågå, det här upplysningsprojektet, desto bredare kommer ju den här inflektionspunkten att bli. Mm. Så är det också. Så är det också. Och det ska vi nog minnas, ja. Den djupa staten har väl lite, så att säga, förnimmelser av obehag då. Och anledningen är just det här att det kommer fram vad man har gjort via de här underrättelsetjänsterna som styr de här utrikesdepartementen, som styr utrikespolitiken. Och i ett, som man säger då, litet exportberoende land, kan vi säga, som i en, så att säga, globalistdiktatur, eller kanske, ja, vad man ska kalla det för egentligen, det är en, ja, regim kanske, vad sa han, Friberg då, va? Valutaregim tror jag han sa, ja. Ja. Det sitter liksom en fast ordning monterat. Ja, skulle man bryta det här nu, som man säger, skulle man möjligtvis ha en chans att säga så här, när vi slopar monarkin och gör om lite lager så här, det här kommer gynna er, och förklarar man varför då så där, och så måste man ha någon ledning, och då tillsätter man då en landsdirektör då typ, alltså, som har då ett, ja, direktorat och så att säga utfärdar direktiv. Det är fina grejer här. Direktören liksom. Ja, det låter, alla vill bli direktör liksom. Så där, det är ungefär så skulle man ju nästan tyvärr kunna tänka sig att man skulle. Man byter liksom ett ord som de köper. Man etablerar lite, ja, direktörer med lyckliga börjar man med på Dagens Industri, ny undersökning. Ja. Alla bara, jag vill bli direktör. Jag vill vara lycklig. Ja. Och sen gör man helt enkelt en landsdirektör och direktorat, eller lands, ja, direktorat, direktör, kanske lite fel uppenbart, ja, det går inte. Men byter man bara lite grann så går, ja, då går det klart alltså. Vad beror det här på då? Kanske beror på att det är som det står på Uppsala universitetsbyggnaden, ja, där. En av byggnaderna, ska jag säga. Ja, det där är ju liksom speciellt alltså. Och nu visade sig i USA då att den sittande regeringen är fullständigt korrupt alltså. Ja, FBI och de korrupta politikerna, Pentagon, de har liksom manipulerat allt alltså. Ja, det är ju konstigt. Det verkar ju jättedjupt det där träsket. Det gick inte bara att, det kan vi säga nu med facit i hand, det gick inte, räckte inte riktigt ända fram då. Det kan man konstatera nu, att om man hade valt att boka och hämta Hillary Clinton där, och kanske Bill också då, och sen tar, kör man om till Gitmo. Ja, det har liksom ingen, vad ska vi säga, det resonemanget har ingen riktig bäring på djupet och omfattningen av den här korruptionen. Men det måste man nog faktiskt tänka på nu. Det där har tystnat, tack och lov alltså, tack och lov. Så är det ju. Ja. Det där är mycket speciellt, vill jag nog påstå. Och ja, och den här korruptionen i USA användes alltså till att störta den regering som satt då. Och rätteligen vann det här valet, och det här håller ju på att nystas upp nu, och det ska ju helst gå under ordnade former. Och därför är man ju ganska, så att säga, intresserad av att få till någon form av inrikeskonflikt i USA. Och möjligen så är det alltså så att man låter det ske för att, så att säga, göra en round them up som man har gjort i Ukraina. Och som man nu går ut och säger att USA ska satsa jättemycket på legoknäktar och så vidare. Jag vet inte hur många korkade legoknäktar det finns på planeten, men med avseende på den girighetsgrad som uppvisas på sina håll, alltså, så är förmodligen antalet ganska lätt underskattat.
Det är tyvärr, det är jag beredd att vika mig för. Alltså. Men frågan är, hur jävla korkad kan man ens vara om man ska fungera i de här sammanhangen? Jag vet inte. Om man inte lyckas klura ut än, alltså, vad är det de håller på med där i Ukraina? Ja, men de sa ju det ju. Avnazifiering. Ja. Avmilitarisering, ja. Och så det här med biokem och så vidare. Ja. Neutralisering också, ja. Och nu ska det väl neutraliseras en gång för alla med tanke på vad man staplar upp i Vitryssland och så vidare. Och i militära sammanhang så är det ju liksom, vad ska vi säga, det är ju som ett paradexempel alltså. Och vi gnällde ju på det här med Patriot direkt, som undrar vi fan alltså, med det rekordet alltså, det är helt otroligt, det här är rena provokationen och ingenting annat, det måste vara det, ja. Och 90 personer, specialister på varje pjäs. Jaha. Ja, det blir ju några stycken då. Det blir det ju. Och vad funkar de där? Plocka ner med vad liksom? Ja, det gick ju inte så bra. Ja, om vi säger så här. Record of action då liksom. Hur bra betyg har man egentligen? I de krig du har varit med. Nej men eller hur alltså? Ja, den klarar inte att plocka ner en skuddmissil ens, alltså. Som Saddam höll sig med. Ja, vilka det nu var som körde motstånd för det skulle bli något överhuvudtaget för det här. Ja, det där gardet ja, som bara försvann. Kanske blir fler garden som bara försvinner. Att bero på det där då, en gard liksom. Ja. Det är speciellt alltså. Och det här ser ju folk nu i en jättemycket större utsträckning än tidigare. Och det blir ju väldigt konstigt alltså. Och hur kommer det sig då egentligen att den här inrikespolitiska situationen i USA faktiskt inte spelar någon som helst roll, annat än att sånt här som att Trumps deklarationer eller ja, den här 6 januari-kommittén. Och det är klart att man kan väl säga så här att ja, geospatial data alltså. Det är ett helvete när man blir utsatt för det själv och man har så att säga varit illasinnad. Orättfärdigt, ja. Då blir det där ganska dåligt och ja. Jag undrar om det redan finns bevisning, jag är inte säker, men det kan ju vara så, det kan vara så att det är planerat. Men det är klart att sitta och svamla vitt och brett och hitta på och hit och dit och upp och ner och fram och bak och in och ut. Ja, inte lätt när det är trolltyget om till skogen. Nej. Det är ju så. Det kan inte vara så roligt för alla. Det måste man ju säga. Många framstår i en väldigt märklig dagar idag. Verkligen konstigt alltså. Ja, som sagt, och den här svenska regeringen, ja. Hur går det för den egentligen? Hör vi något? Skicka vapen till Ukraina, hör vi då liksom. Ja, det hör vi. Och mer då? Nej. Jimpan. Alltså inte, nej. Ja. Nej, men det kan ju vara så alltså. Och det här är ju otroligt märkligt. Alltså jag fick ett mess här innan precis jag gick och satte mig. Om det här med, om det verkligen är så det här med kraftnäten. Att det liksom ska betalas, att ja, så att säga, transportavgifter då. I det här. Konstigt. Betala för effektförlusterna till den som tillhandahåller tjänsten och skapar. Konstigt. Får man tänka till lite här nu va?
Ja, det är speciellt alltså. Men, ja, det är som sagt här borta ett produktionsled, här borta, här borta, ett konsumtionsled. Här i mitten någonstans den här stora säcken som hoppar, bubblar, pyser och ryker och så. Alltså. Den kostnad som åker in är inte den som kommer ut. Ja, som sagt, mycket speciellt alltså, faktiskt. Jaha, och det hade alltså varit en katastrof det här med Hillary Clinton om man hade gjort det där tidigt, det tror jag alla förstår. Det hade varit en katastrof om Donald Trump hade agerat på det där sättet. Det hade blivit jättetokigt och det var ju inte redo att ta sig emot i alla fall. Så det har varit oerhört lätt att vigla upp det här då. Vad är det som gör skillnaden mot då i förhållande till nu i de här sammanhangen? Ja, det är den allmänna medvetenheten, så är det ju. Det är helt annat. Jag vet det, erfarenhetsmässigt. Jag har det empiriska underlaget att uttala mig den saken. Faktiskt. Det var mest en massa vilsna som sprang och undrade var de var någonstans. Ja, det här är fantastiskt. Det är fantastiskt att få vara med om det här. Det är bara så. Och det gäller ju att få ut det här i lagom delar av elefanten då. Det är en hel elefant vi pratar om i de här sammanhangen. Och som sagt, det blir ingen bra om vi bara... För det är ju hela som måste ätas upp alltså. Ja... Och den djupa staten har panik. Alltså de kan ingenting göra. De har inget kvar. Och, ja, de sitter då med en massa tomma anklagelser mot Vladimir Putin och Donald Trump och Xi Jinping och Recep Tayyip Erdogan. By the way, liksom. Som på en bild alltså ungefär. Som på en bild ungefär, ja. Ericsson Globe pratar stensam. Han sa någonting om det där. Avicii, ja, just det. Det verkar gå ihop lite grann det där. Det är ju så. Tänk vad konstigt det kan bli. Så här, ja. Och som sagt, det här är planerat sedan mycket länge, lång tid tillbaka. Alltså. Och nu sitter man ju liksom där man sitter för den djupa statens vidkommande. Det går bara så långt som det går. Det är ju så. Och nu är vi där helt enkelt. Och om man tar de här olika 6 januari historien eller av vilken man vill egentligen, så då är ju de så att säga förberedda. Man har låtit det bli så alltså. Och det finns ju alltså de här grejerna som spelar ut sig därför att de i sin tur ska leda till vidare steg som ska och så vidare. Och det här sker alltså på en väldigt bred mängd av, eller ur en väldigt bred mängd perspektiv alltså. Och vi har ju, jag vet att vi har nämnt det här någon gång tidigare, så att det får man hålla på med lite korsstabulering och sådana här grejer, så kanske man ser att det verkar kunna sitta ihop. Ja, det är så. Det är så man måste göra. Man får ta det i delar alltså. Man kan inte gå för fort alltså. Och någon gång för länge sedan så ja, vad ska jag säga, då fick jag göra valet då. Man skulle då ta, så att säga, haka på och lägga mig i den amerikanska diskussionen eller debatten på ett mer aggressivt sätt då, så att säga. Men det, samtidigt så det blir ju liksom en omöjlig ekvation på det viset att, ja, vad fan ska vi här hemma, de här hemma göra då, då? Det var inte precis så det stod kilometervis med kö och få hålla på med det här. Och de som höll på med det här, den kunde man ju liksom på en halv sekund se att det var väl kanske inte de moraliska kvaliteter som håller sträck ända till mål då, om vi säger. Det var väldigt, väldigt mycket sånt alltså. Men efterhand då så sakta men säkert, alltså organiskt så växer det fram, och ni är så fantastiska som är med på det här. Det är bara så.
Jag har sagt det många gånger, jag kommer säga det många gånger till alltså. Och man får nog vara lite naiv om man inte tror att den djupa staten faktiskt har insett då att det här är illa. Och ja, att dra det till exempel då rättegångar i Donald Trump-fallen, det är klart att, ja, vad ska en stackars flicka göra? Kanske köper en dag till slut eller en timme eller ja, vad som helst alltså. Mm. Det är ju det. Men det som kommer tillbaka då, det är ju någonting som de inte vill ska synas. Och det vet de ju alltså. Mm, det är ändå så. Alltså, ja, man måste ibland alltså för deras vidkommande. Och en del kommer inte stå ut med skammen alltså för det här. Det kan man säga. Ja. Speciellt alltså. Och ja, Donald Trump och Elon Musk i det här läget, det är ju så att säga, det spelas en på den ena och en på den andra flanken här, och det blir problem samma lika överallt, ja. Och det här med universitetet, vi kommer tillbaka till det också. Mm. Talibanerna har sagt att det är kvinnlig utbildning där alltså. Men hur är det? Är det bra idé med de här på staten kontrollerade institutionerna som finansieras av Knut Alice Wallenbergs stiftelse? Det säger ju till och med de här apgenforskningsmänniskorna, va? Mm. Han hade ju fått mycket pengar därifrån, tyckte jag mig höra. Jag kanske menar något annat, jag har ingen aning faktiskt. Ja, ja. Och ja, det är genomkorrumperat alltså. Och det är, ja, man får väl, ja, som sagt, det är viktigt att vi bevarar vår historia nu. Det är det. Så vi inte hamnar i den här situationen igen alltså. Det är väldigt, väldigt, väldigt viktigt. Och det är jag säker på att vi kommer att göra. Och universiteten som censurerar, hotar och sätter sig på tvären då. Och på alla elever som har kommit dit för att utbilda sig. Så, ja. Och tänker man dra in de här, eller Donald Trump tänker dra in de här bidragen i 5 år eller mer då. Ja. Just det. Mm. Ja, Knut och Alice Wallenbergs stiftelse skulle inte... Det är ju här, det är en liten företeelse hemma här i landet. Alltså det har ju ingenting med någon internationellt grundad forskning att göra. Nej. Och de skäl framförallt inga företagshemligheter. Nej, har de aldrig gjort. Nej, det är klart att det kan ju vara så. Alltså. Det kan det ju vara. Också. Kanske. Inte. Ja... Universitetsvärlden kommer nog att ändras fortare än kvickt. Så får vi nog anta att det blir, ja. Det är det paska. Han mutar väl aldrig någon på Mitthögskolan, va? Nej. De verkar pressade många lärare där. I Calcutta. I Calcutta, ja. Ja, undrar om han... Det är det paska, kände ski för gubben. Lite så, va? Mm. Ja, och när var det klippet ifrån med det är paskas penna? Ja. Nej, det var Putins penna, visst jag såg det. Ja. Det är konstigt. Och det är tyst. Ifrån horhuset. Det vanliga kacklet. Det hörs inte. Julstämningen lägrar sig. Eller gör den inte det? Nej, jag vet inte. Det är klart att alltså... Mm. Som sagt... ja, Donald Trump han... delade en sån här truth då. En liten sanning då. Med bilder från Nürnberg. Rättegångarna. Ja, jag vet inte. Indikerar han någonting? Det är det han ger upp kanske. Så han har fuskat så mycket med skatterna och skadat den amerikanska staten. Så han postulerar nu att han kommer hamna i sådana här militär
tribunaler. Mm. By the way, var det inte någon där i, som dömdes till för något där? I Tyskland tror jag det var. Mm. 97-åring där har varit stenograf eller sådär motsvarande. Mm. Dömdes till medhjälp för mord. Fick villkorligt i och för sig var 97. Men, jag vet inte. Där, är det någon liksom lite precedenshistoria över det där kanske? Jag vet inte. Mm. Ja, det är konstigt det där alltså. Mycket märkligt alltså. Ja, och den här undersökningen som Twitter gjorde, Elon Musk gjorde där. Ja, det är ju lustigt alltså. Det är mycket speciellt alltså. Ja, hur man använt det där. Mm. Men det har man inte gjort i Sverige. Anders Lindberg har ju förklarat hur det där fungerar alltså. Mm. Som är gift med EU-Åsa då liksom. Hon har nog lyft lite gager därifrån va? Mm. Hon har gjort det va? Och koldioxid har hon ju varit expert på också. Man undrar ju vad Anders har gjort för ont i sin ungdom liksom. Mm. Kan det vara så här illa verkligen? Ja, jag vet inte. Det där verkar inte så lovande för honom, kan man inte påstå. Nej, det kan man inte påstå. Ja, det är lite som lite sådär va. Får man nog tillstå faktiskt i det här nu. Mm. Ja, och man har kört det här ett tag alltså. Mm. Och det är propaganda alltså. Det handlar om reflexiv kontroll alltså. Mm. Även från det hållet. Mm. Jaha, Edvard Börne, säger han. Mm, Anna Freud. Mm, Sigmund Freud. Mm, vad konstigt. Mm, ingen tanke, ingen planering, ingenting. Nej. Ja. Någonstans måste ju den här strategiska planeringen för att motverka djupa staten ha blivit då, så att säga, praktiskt operativ. Mm. Koordinerat. Mm. Aristide Briand var inte så populär i alla läger. Det står någonstans att Aristide Briand som, det var precis innan han blev mördad, eller jag vill säga i eftermälet till att han blev, så uttryckte så här i någon svensk dagstidning att han upptäckte att maktens roll och makten var annorlunda från platsen där den utövades. Konstigt. Mm. I förhållande till om man såg det från läktaren. Konstig pryl. Och sen bara dog han liksom. På något oförklarligt sätt. Mm. Ja. Mm. Och 5 dagar senare alltså. Ivar Kryger i Paris. Skriver på lånet. Svenska regeringen skriver på ett borgensåtagande för utbetalningen av Tysklands lånen. Mm. Då blir han glad och skjuter sig. Mm. Dagen efter är det valet i Tyskland. Försvann 200 000 röster så valprocessen fick göras om. Mm. Den lilla killen med mustaschen vann sedermera då. Mm. Jaha. Men det hänger inte ihop. Mm. Och vad sa den här Felix-gubben liksom? 3 sakerna. Ja. Mm. Så hänger fortfarande inte ihop. Mm. Det var året innan där egentligen då. 31 då. Bank of International Settlements. Pff. Ingen koppling. Det var visserligen samma gubbar och sådär, men
Ja, samma intressesfärer. Ja, det är klart att man kan ju säga som så att det var nog ett lätt val för Investor att låta folk vara med och leka i kakan liksom. Såklart. Har man informationsövertaget så kan de ju få dra åt samma håll och så slipper man bli trött själv. Så kan det ju vara, ja. Och det behöver man inte nödvändigtvis tala om kanske sådär jättemycket. Hur var det när århundradets underrättelsetjänstkupp? Vad var det för någonting egentligen? Det var 150 allierade länder, va? Alla styrda av Rothschild naturligtvis och rymdödlarna. Jesuiterna eller en judekonspiration kanske rent utav. Kanske det kanske, ja. Eller kanske inte alls så. Nej, men vet ju inte riktigt sådär. Det finns ju vissa indicier på att det skulle kunna vara. Ja. Det är som sagt. Det här med underrättelsetjänster. Vad ska vi med dem till egentligen? Är det liksom. Har inga instanser i den svenska statsförvaltningen hållit på med. Vad ska man säga? Samhällsskydd och beredskap, ja. Den mentala formateringen. Ja, det kan ju under inga omständigheter vara på så vis att man föredrar en mer medveten befolkning. Det är ju inte så konstigt alltså. Det är så konstigt alltihopa det här. Ja, det är udda kan man väl säga. Och man flaggar från Nordkoreas sida till att nu är det kärnvapenkrig på gång. Kanske det kanske, eller kanske inte kanske. Eller. Ukraina. Ja, som sagt. Det blir väl inte så mycket legoknäktar kvar efter det här verkar det som. Och det kanske är lämpligt att det blir så rent utav. De kommer ju gå in. Och då är det ju att lägga ner vapnen tämligen snabbt om det inte ska bli på riktigt. Liksom. De här vagna gängen då som får sköta skitgör att Hovland Chansen motiverar då att de kanske inte ska ha den behandling som annars väntar. Och där har man ju fyllt på med ideologiska rekryter kanske man kan säga. Vi kommer tillbaka till mycket av det här också. Så det, som sagt, det kan bli kaos här och var i USA. Här är väl ingen stor risk att det blir. Det kanske får slänga snöboll på varandra möjligen. Och som sagt, tribunaler, ja. Och först går det ju långsammare än man vill, så att säga. Och sen går det snabbare än man vill. Man tycker inte, man hinner inte med nere på bredden alltså. Men nu, den tysta massan är ändå tyst liksom just. De är fler alltså som är tysta än vad vi tror. Men vi har ingen AI-kapacitet för att mäta som andra gör. Så är det ju också. Som sagt, sen går det för snabbt. Så är det ju. Vad sa han någonting? Så han sa någonting i linje med det här lite grann, tror jag. Så han skulle återinföra kanske han sa till och med. Överraskningsmomentet i militära doktriner. Jag menar, är det en indikation på att man tagit bort det? I så fall är det en indikation på att militären i vart fall, delar av militären uppenbarligen ägnar sig saker de inte alls borde, ungefär som det finns ganska goda anledningar att misstänka att Must har gjort.
Faktiskt. Ja. Kan man ju tänka på. Bottenbetyg för regeringens partiledare och Ulf Kristersson sitter ju liksom på delad 17:e plats alltså. Och ministrar, bland ministrarna då, och landets ledning då, jag vet inte, är det liksom, verkar han bäst lämpa då, eller hur är det här ledarskapet? Det, ja. Man får nästan undra i de här konstiga bildsättningarna, eller vad man ska säga, hur, ja, han... Är det inte bara gässan som sticker upp på han över talarstolen så... Ja... Ja, vilka fan alltså. Verkar kort i rocken för vissa delar av moralens trovärdighet alltså. Mm. Han har ingen trovärdig moral där. Och någon ledare, han är ju definitivt inte... Nej, det är ju det. Det är ju det speciellt, får man nog fan säga. Ja, stackars Ulf Kristersson. Och som sagt, det rör på sig big time nu. Och det här finns det liksom ingen återvändo för. Och ja, som sagt, det faller nu ordentligt. Och... Vi är inte längre, vi har väl aldrig varit då egentligen, ett land styrt av lagar som syftar till allas bästa. Det är ju liksom, ja, det är någonting vi på något vis har fått med oss att det på något vis skulle vara så. Men det förstår ju alla numera, eller väldigt många numera, att det här är ju rena skämtet alltihopa då. Det handlar till och med om det svenska rättssystemet när... Ja, internationella diplomater eller den amerikanska säkerhetsrådgivaren är här. Och det kan man ju säga är ganska graverande, vill jag påstå. Vi är ett samhälle som styrs av människor vars mentala disposition grundat på en mycket banal och moralisk bestyckning. Eller moralisk bestyckning. Och ja, genomsyra samhället i sig med en falsk berättelse. Ja, det här narrativet alltså. Samtidigt som den exponentiellt ökar informationen om yttre hot. Alltså, ja, det är terrorister eller ryssar eller ja, och så lite smygis med islam och sånt här alltså. Och ingenting har bäring på det som egentligen utgör det grundläggande problemet alltså. Det här valutafinansiella systemet innebär att tillväxtkrav, ja, precis alltså. Och efter skuldmättnad så... Då blir det som det blir. Alltså det här systemet havererar. Ja, och det kan de inte göra någonting åt. De har försökt dölja det här haveriet genom att ge olika anledningar. Covidiotiska anledningar eller... Ja, putinistiska anledningar eller... Inflationistiska. Ja. Konstigt alltså. Konstigt alltså. Ja. Och det är ju liksom tråkigt kanske. Eller nödvändigt också. Och ja. Och det här då, det förstör ju liksom det fundamentala syftet med lagar i sig själv då. Och vi har gått från att vara ett land som förespeglas vara byggt på lagar till att bli ett land där mäktiga människor skapar närmast öppet ensidiga lagar för att skydda sina egna intressen i hemlighet. Alltså. Mm. Men det var inte många som hade hört talas om de här investeringsskyddsavtalen som har tolkats i då skiljedomstolen i Stockholm. Mm. Konstigt. Deripaska har en grej, den har en chans till där. Fast han blev ju just av med hotell, ja. Så var det, ja. Så var det, ja. Ja. Statligt anställda använder i allt större utsträckning lagar för att krossa oliktänkande. Systemkritiska människor, individer då, eller dissidenter. Som vore systemet gudomligt alltså. Omöjligt att förbättra, det är fullkomligt alltså. Det har blivit så dåligt att till och med anställda inom rättsväsendet säger att vi faller ner i tyranni. Till exempel det här med övervakningen eller vittnen, anonyma vittnen. Det är ju konstigt. Mm.
Hur mycket krävs det för att en jurist ska resa sig upp moraliskt och börja ifrågasätta sig själv och sina prioriteringar? Mm. Bara förr den haft rätt i lag då med sina känslogrunderna och värderingar, så oj då, men vad tänk om hela systemet så att säga byggde på någonting annat, som vad sägs som ett valutafinansiellt system som ovillkorligen förr eller senare blir skuldmättat kanske? Mm. Då kan man säga att hela den moraliska arbetshypotesen hos vederbörande jurist, ja, alltså, svenskt, mycket svenskt alltså. Men jag tror inte man egentligen behöver skriva till morsan om det alltså. Mm. Jag tror inte det. Faktiskt alltså. Statligt anställda använder i allt större utsträckning. Alltså det är ju konstigt. Men fan alltså. Det är helt otroligt alltså. Ja. Ja, det här är ju en ovillkorlig konsekvens faktiskt. Och det allmänna betalningsmedlet är bara så. Alltså det är galenskap på galenskap på galenskap. Det blir liksom inte rätt för den sakens skull. Alltså att man gjort 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 fel i rad liksom. Det gör inte det. Så det är liksom lite snett på bollen helt enkelt här. Och den klassiska sagan om att bli en del av det onda man pratar, man gör anspråk på att slåss emot alltså. Medan man tror att man förblir rättfärdig. Ja, det är för jävla ynkligt alltså. Det måste man faktiskt säga. Vi försöker stå upp mot det här vansinnet då, och vi är ur deras perspektiv underlägsna då, underfinansierade och underbeväpnade, och ja, det är lite David mot Goliat stuket på det här alltså, och den här Goliaten sträcker sig över hela planeten alltså, och den förefaller ha form, ja, makt att forma verkligheten på ett otrevligt sätt som vi kanske ska undvika och upprepa helt enkelt. Det har ju blivit rätt mycket krig och lidande de senaste 100 åren, och för all del före det också, men det tog bra fart där sista åren, det senaste året under 1900-talet alltså. Det får man säga. Ja. Faktiskt. Och ja, vi har offrat mycket för att göra det här då, och ändå skulle vi faktiskt göra allt det här igen då. Det är ju konstigt att vi är så dumma i huvudet att vi inte lär oss liksom på något vis. Eller också vet vi ju faktiskt att det är rätt det vi gör. Mm. Och att den här teatern är liksom alltså långt bortom löjeväckande nu. Långt, långt bortom. Ja, vi vet att vi kommer vinna, för det spelar ingen roll om vi förlorar. Alltså, vi kan bara vinna nu. Katten är ur säcken. Det här sprider sig. Den tysta massan är stor. Mm. Och det kan även den djupa statens datorer räkna ut. Mm. Det kan man säga. Förmodligen har en ganska menlig inverkan på stridsmoralen. Det ska, kan man nog faktiskt utgå ifrån. Alltså. Ja, och det går så långt så att en sån här vänsterskådespelare, Tim Robbins, han ångrar sig då, ja, att han höll, ja, så att säga, höll med om det här alltså, ja, och följde regerings, ja, så att säga, pålagor om covid då. Mm. Ja, han blev förbannad på de ovaccinerade. Mm. Ja, innan det här är slut i Sverige så kan man väl säga så här, då är det de ovaccinerades fel att de vaccinerade sig. Mm. Nej, det gör inte. Det blir bättre innan. Så långt behöver det inte gå i alla fall. Det tror jag inte. Och som sagt, bottbrigaderna sjunger nu sin svanesång. Det är ju fantastiskt också. Och ja, och Twitter i en expressfil mot konkurs. Ja, som sagt, det
Det är ju så då kanske, och som sagt det är bra om man har förvärvsbolag då i de här sammanhangen. Det behöver ju inte vara liksom en stor nackdel faktiskt. Nej. Så är det ju. Så är det ju. Och ja, som sagt, vad är det som kommer till? Han säger ju då liksom att om det kommer en som är tillräcklig dåre då. Men jag skulle kunna ta det faktiskt. Lätt. Mm. Mat och husrum så. Mm. Så får jag plocka lite folk själv också. Ja. Jag tror faktiskt att det där kommer att förvärvas då om det går så illa ekonomiskt. Mm. Tänk om det är planerat så rent utav. Mm. För nu verkar ju inte tyngdpunkten direkt hamna på Twitter när han avgår och ska jobba kvar tills dess han hittar någon som kan vara bra då, eller hur han uttrycker det. Men det där med att sätta dit Donald Trump, det blir ju lite som att ta Hillary till Gitmo, va? Men inte riktigt framme än, alltså. Det är ju resten av medierna kvar, det är Facebook, det är YouTube, det ja, och så vidare. Mm. Ja, vi får väl se då vad det blir av den saken. Och ja, Zelensky i USA och träffar underlivsporslinet. Mm. Men är det någon som egentligen tar, utom svenskar då, och några till kanske, men det är okänt vilka det skulle vara, men tar man Zelensky på allvar i det här? Mm. Konstigt alltså. Hur det kan bli alltså. Egentligen. Mm. Någon betalade 18 lax för Morgan Johanssons lagbok. Helt opolitisk lagbok med andra ord. Alltså. Mm. Jag undrar om det finns anteckningar i den där, må hända. Att han har suttit och antecknat i kanten kanske, någonting som man har pratat i telefon om och sådär. Mm. Det kanske visar sig, jag vet inte. Det är någon som har snart ska doktorera i juridik där, som ska få den i disputationspresent då. Mm. Jag vet inte. Men eftersom det går i medierna så finns det ju en tanke med det här på något vis. Och frågan är ju då liksom, vad är det där för tanke egentligen? Och vad ens? Mm. Vad handlar det om? Det handlar ju om Morgan Johansson i alla fall, det är säkert. Det är helt säkert, ja. Ja, och Konjunkturinstitutet börjar förutspå då liksom att det kommer ta lång tid innan lågkonjunkturen lämnar Sverige, den inträder nästa år då. Mm. Det kan man nog säga. Ja. Mm. Och frågan är ju liksom, vad är det här moget egentligen för? Ja, vi får inget bättre än vad vi är mognet för, så att säga. Man kan väl nästan säga, de som inte bryr sig och inte engagerar sig, de kommer inte få något alls. Nej. Så är det ju liksom. Det gäller ju att de har så likartade på något vis för dem. Mm. De vill ju inte förändra någonting. Ja, det där kan man ju tycka massa saker om helt enkelt. Det är ju som det är, som sagt. Och talibanerna stoppar kvinnor från universitetsstudier, som sagt. Och ja, som sagt, det här med de här institutionerna, de är ju så att säga, ja, vad ska man säga, den institutionaliserade korruptionen manifesterad då. Ja. Det är ju liksom, de är ju inte fåtaliga de akademiker som, ja, så att säga, har gjort en akademisk karriär alltså, och med syfte att göra en akademisk karriär. Mm. Och då kommer det ju till här då, då är det ju inte saken som sådan som är huvudintresset, utan då är den akademiska karriären som är huvudintresset.
Ja, det blir inte mycket allmänna bästa i den alltså. Det tror jag inte på. Men visst, det kan ju vara annorlunda. Ja, Säpo-anställd utreds för brott, misstänkt dataintrång alltså. Och ja, den anmäldes i höstas alltså för det här. Och brottet begicks i april 2018 och lämnades in då första 5 oktober nu. Undrar varför det är så. Ja. Det är väl aldrig så att den här underrättelsetjänstverksamheten i Sverige har då på något vis sprungit den djupa statens ärenden, alltså den institutionaliserade korruptionens ärende. Kan det vara så? Det skulle kunna vara så faktiskt. Det skulle det kunna vara. Men man vet ju aldrig. Ja. Som sagt. En hägring, ja. Det kan man säga. Det kan ju vara... vad det är det. Ja, ja. Och alla är inte vad de utger sig för att vara. Det kan man säga. Och en del ser faktiskt... Ja, ja, närmast otillräkneliga ut, men kan kanske visa sig innehålla annat också. Så inte minst de här skådisarna som ingår då i själva ensemblen då, ja, på det nationella och globala planet. Det är spännande att se vilka som är vald. De mera givna då, sådana här som Deripaska eller så. Bill Barr i USA. Ja, ännu värre han Bolton förresten, med anteckningsblocket under armen, hemliga. Ja. Ja, det där är ju så där alltså. Och som sagt, det här med stödet till Ukraina, Mitch McConnell där, va. Ja, det där är ju lite udda, får man fan säga. Alltså. Jag undrar alltså. Nej, han har ju kinesisk kärring, så det är kinesiska kommunistiska partiet alltså, som gäller där. Och det här med att sakna nyanserna och förekomsten av den djupa staten i de här sammanhangen, ja, det blir ju lite konstigt det. Det blir lite tokigt. Och som sagt, onsdag den 21 december. Ja... Det är som det är nu, det här. Midvinternattens köld är hård. Stjärna gnistra och glimma. Det är ju som det är nu, det här. Jaha, och ja, Tetra Laval donerar generatorer till Ukraina. De har över... lönsamhet tydligen då. Rausingägda jätten skickar generatorer till Ukraina. Ska stödja Ukraina. Det kan man ju säga så här att i någon mening då kanske den ukrainska befolkningen då skulle, men ja, det där är svårt alltså. Det kan vara både det ena och det andra. Jag menar att man inte gör det frivilligt, ger bort 110 miljoner kronor till Ukraina. Det kan man väl nästan... Ja. Eller också upplever man att det är en oerhört angelägen uppgift. Och när man i övrigt då kanske har levt alltså ett liv under den enskilda vinstmaximeringens stjärna helt enkelt... Ja, det verkar ju speciellt alltså. Vilken givmildhet som backer. Dang! Eller kanske inte så. Nej. Jag vet inte fan alltså. Den här filantropiådran, den växte alltså. Ja, den gjorde ju det. Den gjorde ju det. Ja. Det har trillat ner en meteorit som ni kanske har sett. Alltså den tillfaller nu upphittarna.
Och det är ju lite speciellt sådär i Enköpings kommun. Alltså den vägde 14 kilo av en järnmeteorit alltså. Ja. Ja, men äganderätten då alltså. Markägaren gjorde ju anspråk på den här då. Ja. Och båda vill ska lägga på museum. Ja, så det är ju inte det tvisten gäller på något vis alltså. Kanske handlar det om det här med äganderätt. Äganderätt alltså. Ja. Det här är konstigt alltså. Mm. Ja, vi har sagt att det här kommer att komma upp. Och det är lite märkligt med Klaus Schwab där. Ni kan inte äga någonting. Man brukar säga det att liksvepningen har inga fickor då. Eller den fracken har inga fickor brukar man säga. Mm. Träfracken kanske. Mm. Jag vet inte. Vad menar han? Mm. Ja, men nu är i alla fall många av er uppmärksammat det här med att Schwabben och VEF liksom, i det här läget, har de någonting att säga till om med det inrikespolitiska utvecklingsläget i USA med valet och de här grejerna med Donald Trump och all den här korruptionen som nu har bevisats på amerikanska justitiedepartementet inom underrättelsetjänstkollektivet. Mm. Är det någonting som de påverkar mycket där? Knäpp med fingrarna lite så löser det sig. Och Schwab, det är Schwabben som köper, eller kör liksom stridsplaneringen där för Ukraina-caset där. Mm. Hur uttalar han sig mycket om Ukraina? Det borde jag liksom ändå... man kan ju tycka i alla fall att det borde kunna vara av visst intresse och ta ställning i det där och hjälpa till med opinionsbildning. Men jag vet inte. Man ser inte så mycket av det där. Mm. Det är konstigt som fan alltså. Det måste jag säga. Ja. Och att det blir en rättssak av det här, det är ju trots allt lite speciellt tycker jag. Faktiskt alltså. Och det är alltså inte en del av fastigheten, alltså den fasta egendomen alltså. Mm. Ja, frågan är ju liksom att man har egendomsrätt i och för sig då, men ja, det har man ju alltså. Men vad är det för någonting då? Är det någon domsrätt som sätts hur liksom? Jag menar, så länge det finns sådana saker som fastighetsskatt och sådär, så är det inte mycket bevänt med. Och om det ligger inom ramen för en geografisk yta då till exempel, så antar jag väl då att det ska dit någon form av försvar då. Mm. Hur är det där egentligen, den proportionalitetsprincipen? Mm. Ska ytan stå i proportion då till den samhällsnytta den kräver eller? Mm. Konstigt. Mm. För det är väl så att man ska kunna ringa på polisen och sådana här grejer om man blir, eller hur tänker man sig? Eller ska den vara lite outlaw hela den här verksamheten? Mm. Det är rätt mycket sådana här grejer som man kanske borde fundera lite på mer, sådär som svensk i allmänhet och så. Mm. Jag tror det. Och ja, som sagt, dom har kommit nu då och ja, äganderätten ska tillfälla upphittaren. Mm. Det där är lite speciellt alltså. Tingsrätten anser då vidare att, eller menar vidare att allemansrätten inte är tillämplig när det gäller nyss fallna meteoriter. Mm. Det där är ju lite speciellt alltså. Ja. Mm. Nyss fallna. Mm. Ja, markägaren överklagar naturligtvis. Den ska nog gå till topp alltså. Mm. Och då är ju frågan också, vad är nyss fallen då? När är det här då? Mm. Hur är det i Thailand till exempel med att äga mark?
Det där är ju lite udda, va? Kanske man också ska fundera lite på hur fan det här egentligen är. Hur fan är det möjligt ens, alltså? Att man äger, ni äger ingenting. Man äger en bostadsrätt, alltså. Men hon har rättighet, alltså. Och vad är det man... Men den är väl del i någon förening, va, tror jag. Men om föreningen kursar så... Då är det väl som det är, va? Då är det som det är. Då kommer en konkursförvaltare in i det där. Ja. Det kanske gör på Twitter också, by the way. Man vet ju inte. Riksrevisionen granskar Riksbankens användning av tillgångsköp i dagens juridik, och det kan man väl tycka är speciellt. Och för att stimulera inflationen så valde Riksbanken därför att använda tillgångsköp. Riksrevisionen hänvisar till att banken köpte under perioden 15-21 tillgångar i en omfattning som saknar motstycke i historien, och vid utgången av 21 uppgick bankens innehav av svenska obligationer till 975 miljarder kronor. Innehaven bestod främst av statsobligationer och bostadsobligationer som man har köpt från bankerna då, som bankerna har gett ut då. Ja, X22 sa ju så här att det skulle bara ta några dagar innan folk hade fattat det här med centralbankerna. Och då kan man säga så här att jag har levt i det här landet hela mitt liv. Och jag har under de senaste, i vart fall 20 åren plus, bedrivit verksamhet för att förklara det här. Och hur det skulle komma sig att den amerikanska befolkningen skulle fatta det här med centralbankerna och vad pengar är och vilka konsekvenser det för med sig nu om några dagar bara så där. Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte om jag tror det. Alltså, jag är lite skeptisk. Jag tror vi ska kanske inte hoppas på det heller, alltså. Det tror jag inte är någon bra grej att hoppas på. Jag tror en hel del annat de måste förstå liksom också då så där. Alltså, det måste vara, ja, vad ska man säga, lite fler ben att stå på än ett kanske, i den meningen. Ja. Sådär. Ja, vi får se. Jag ska inte säga att det inte blir så, men jag har svårt att se det faktiskt, lite sådär. Ja, och bostadsobligationerna, ja, som sagt, det beror ju på bostadspriserna då sådär. Och det här med för att bättra på inflationen då, stimulera inflationen, inflödet där. Så det skapades ju då en finansiell tillgångsprisinflation alltså i det här. Det gjorde det. Den i sig då, när man så driftsatte de här stålarna då. Ja. Genom sänkta räntor och så vidare. Men som sagt, det går bara så länge alltså. 0,01% ränteökning är lika fullt en ränteökning. Som sagt, det är en fråga om tid med alltihopa. Ja, och det här med Retzius och Montelius, alltså, och den här, vad hette han? Lars Mo, va? Ja. Med far och son Retzius i grunden så lagd för rasbiologin som vetenskap också i Sverige. Den kallades ännu inte så, utan fysisk antropologi. Men Gustav Retzius får så småningom brev från en yngre medicinare och psykiatriker som ber om hans råd och stöd i den fortsatta karriären. Och en ung man vid namn Herman Lundborg står upp det rena landet av Maja Hagerman alltså. Och som sagt, Anders Retzius där, han levde alltså mellan 1796 och 1860. Det var ju något år där innan den här uppstod i Tyskland och sedermera tog båten över till Sverige då, långt senare alltså, enligt den här Lars Mål, vad han hette. Så man skrev en bok alltså på ämnet. Jag vet inte, det är lite konstigt alltså. Måste jag säga att jag tycker.
Men det är ju inte så konstigt egentligen, för det kan inte vara något annat än ett upplägg för att ja, följa den snisslade banan helt enkelt. Så. Mm. Det är svårt att se det här som något annat nu alltså. Ja, och nytt rekord när dramat Löfving-Staaf utreds i polisiär koalatakt. Och där har vi nästa tralljök då. Det är Kadhammar som är i farten. Och Kadhammar har ju då... Och ja, vad ska jag säga? Visat klart intresse då. För er... Ja, vad man ska kalla mig för egentligen. Där jag sitter. Ja, så... Men det, han hade lite otur där va? Han fick ju liksom någon av sina hjärtefrågor då, omvandlad från konspirationsteori till sakligt grundad prosa, även enligt hans eget förmenande. Va? Så det gick inte liksom. Och, men de hade nog tänkt att slå ett mynt till där på samma tema som Magård och han... Oh, Werner, ja. Allt är en konspiration. Det är liksom lite stegrad klass på dem där. Werner får ju liksom anses som... Ja, som man är liksom. Agård är ju liksom lite mer kultur... elittillhör eller sådär kanske, jag vet inte. Det är ju konstigt alltså. Men Kadhammar däremot, han är ju liksom en... Han sticker ju i svenskan länge och sådär. Det är ju liksom en välaktad typ alltså. Men han de inte med alltså. Konstigt. Det gick det för fort. Mm. Helt enkelt. Mm. Ja, ja. Lite julefridstext då. Rikspolischefen tillsatte en utredare, den gamle domaren Runar Viksten alltså, och gav honom i uppdrag att vara klar den 28 april. Det var förra veckan på sen skriver han. I måndags hoppade justitieminister Gunnar Strömmer fram som gubben i lådan och sa att utredningen skulle vara klar redan den 28 februari alltså. Och det var ju lite speciellt alltså. Mm. Förhoppningsvis är det tecken på att sötebrödsdagarna för polisledningen är över. Att den gamle domaren Viksten, ja, han fyllde för 78. Ja, det är över nu alltså det här. Mm. Ja, han skulle ju alltså behöva 4 månader på sig för att tala med en handfull personer om vad som har hänt i dramat Löfving Staaf då. Och det är ju löjligt alltså. En symptomatisk löjlighet rent utav, anser Kadhammar här. Mm. Ja. Om rikspolischefen anser att 4 månader är rimlig tid för att skapa klarhet i något som rikspolischefen nog redan har en mycket god bild av. Om rikspolischefen tycker att 4 månader är rimligt för en erfaren jurist att tala med några få personer, då ska vi inte förvånas över att polisen så sällan löser mord och gängbrottslighet. Tar det 4 månader att tala med högst respekterade personer i den egna organisationen, personer som inte gärna kan neka att svara på frågor, hur lång tid tar det då att reda ut ett mord begånget av förhärdade gangster som inte ens erkänner att de befann sig i samma stad och ljuger om allt i den mån de alls öppnar munnen? Ja, svaret är alltså som en evighet, alltså en evighet har det då. Ja, min kollega Nathalie Kasmierska kartlade på 4 veckor hur glädjebetygen skapas i skolan. Med rikspolischef Thornbergs, ja, måttstock skulle det ha tagit ett år då ungefär. Ja, själv räddade jag på 2 månader ut Nordbankens roll i den förödande finanskrisen i början på 90-talet. 150 intervjuer gjorde jag och regeringens grundare, utredare Otto Rydbeck använde artiklarna som underlag för sin rapport om krisen. Med rikspolischefen Thornbergs måttstock skulle det borde ha tagit minst 2 år att åstadkomma mina reportage. Riksväsendets måttstock är inte som andras. Nej. De verkar ha lite annorlunda så. Alltså, det är ju inte så att det ligger... Liksom, man känner så här att... Nej, men de... Ja, de reser sig upp nu. De har gjort länge. De har alltid stått upp för... Ja... Det moraliska höglandet, liksom. Mm. Benägenheten att påpeka att lagstiftningen är... Kanske inte till för befolkningens bästa. Den har ju inte varit överdrivet hög, i alla fall. Så kan vi säga. Ja...
verkar inte så. Och som sa, vad sa Donald Trump? Han sa någonting om advokater, va? Och pengar och berömmelse, tror jag. Ja. Och ja, som sagt, den här är inte som andra. Och minns ni den fruktansvärda tragedin på Kolmårdens djurpark den 17 juni 2012? En djurskötare dödades av en flock vargar. Vad jävlar, ja, det var ju de, ja. Knut och Alice Wallenberg bakom där, jag tror. Alltså vargforskningen, menar jag då. Har de gett några pengar till Linköpings universitet i den? För forskningen låg väl där, var det inte så? Ja. Och gensaxar är ju som sagt förbjudet. Det behöver vi inte ta upp, för det har vi fått svar på när det gäller aporna. Det håller de inte på med. Det är, ja. Sån banditism premieras med fängelsestraff i det här landet. Ja. Men hur som helst, det tog 1320 dagar innan åklagaren var klar med sin utredning om vem som ansvarade för arbetsplatsolyckan. Över 3,5 år alltså. Och då förelåg inga frågetecken om vad som hade hänt och vilka gärningsmännen var. De behövde inte ens förhöras eftersom det var djur. Jag tror det var Ernest Hemingway som sa att rika människor är som du och jag. De har bara mer pengar. Är polisorganisationen som andra organisationer? Den har bara mer tid. Oändligt med tid. Lika mycket tid som Bill Gates och Elon Musk har pengar. Ja, polisen är som andra organisationer. Och nej, den har inte mer tid. Den bara tror det. Ja, det är med tid som är det fysiska utrymmet. Man fyller utrymmet man har. Ja, därför har alla bönder otroligt många prylar och maskiner i gamla utkänta lador. Jaha, ja. I arbetslivet har många av oss sett personer som man lite försiktigt och all tysthet undrat hur får de dagarna att gå? Hur kan man arbeta så långsamt? Hur är det möjligt att vandra som en koala genom livet? Rikspolischef Anders Thornberg gav domaren Viksten en atlant av sekunder, minuter och timmar för att i stilla mak segla över. Hur skulle han fylla tiden? Sannolikt bara genom att arbeta i ultrarapid. Ja, når Löfving berätta vad som hänt. Jag är oskyldig. Det säger alla. Vänligen tala långsamt. Jag är skyldig. Jaha. Nu tvingar Gunnar Strömmer dem att arbeta i normalt tempo. Chockvågorna i polishuset kunde på måndags eftermiddagen anas över stora delar av Stockholm. Ja, i luften förnam jag ansträngda, långsamma steg som om någon gick fullt påklädd i en vattenbassäng. Det kan ha varit rikspolischefen på väg till kaffeautomaten efter chockbeskedet. Ja, dags för en styrketår. Det behöver jag ta mig tusan. Ja, som sagt, Kadhammar. Som sagt, det är... Så att antingen finns den djupa staten eller också finns den inte. Och i någon mån verkar det ju så att säga inom poliskåren vara så att det förekommer någon form av korruption. Det tycks ju framgå här nu, helt plötsligt. Och arbetsmetodiken inom så att säga politiskt laddade frågor tycks ha lite andra tidsaxlar. Kan det ha med opinionen att göra? Att folk fan inte minns vad det var ens. Nej. Det kan vara en sån grej alltså. Det är liksom en opinionsbildning, strategisk pryl det här med tidsutdräkten på utredningsarbetet. Svenska oberoende utredningar. Kan det vara satt i system alltså? Tur man har expertis från de akademiska institutionerna som finansieras av dem. Tänka sig. Är man lydig får man gå på Nobelfesten. Ja, jävla tänka sig, vad härligt. Ja, det är ju inte sådär. Alltså. Man får ju nästan, ja, storkna nästan alltså.
IKEA-stolen Odger återkallas, risk för fallskador. Ja, det var ju konstigt det där. Vad var det där då, Odger? Det var två saker, va? Mm. Ja. Den ena var någon fackgrej, va? Tror jag. Mm. Och det andra var någon form av handelsvariant, va? Var det så? Ja, konstigt alltså. Vilken latch och symbolik. Mm. Tänka sig. Ja. Det är både Rausing och Kamprad. Och Kamprad var väl lite på bollen i den här ja, det som kallas för avnazifiering. Han var lite på den tidiga bollen där, tror jag. Mm. Öppna bank, IKEA-banken eller Kanobanken kanske till och med. Ja. Och som sagt, den globala legoknektsindustrins bokslut är nu upprättat. Alltså det ska bara undertecknas på plats helt enkelt. Mm. Ja. Av segrarna. I bläck och av förlorarna i blod då. Kan man väl nästan säga då. Mm. Ja, det är ju som det är helt enkelt. Ja. Faktiskt. Och som sagt att USA uppmanar till ökat engagemang i det här. Då, eller? Mm. Ja, det är ju som det är. Alltså. Men som sagt, är det fortfarande folk som är så trötta? Ja, tveksamt alltså. Mycket tveksamt skulle jag säga. Och ja, det här är ju speciellt. Alltså. Svensk oligarken alltså, kritiserade Putin. Han blev av med lyxhotellet. Alltså, ve och fasa. Va? Det är väl ändå speciellt, det tycker jag. Jättespeciellt alltså. Ja, och det kan det här vara planerat möjligen alltså. Oleg Deripaska kallade den ryska invasionen av Ukraina för galenskap. Nu har miljardären med intressen i Sverige blivit av med sitt lyxhotell i Sochi. Kreml bad honom att lugna sig, säger en person nära Deripaska till Financial Times. Jaha. De ryska oligarkernas förmögenheter har sinat sen EU stramat åt sina sanktioner. Ja. Mm. Men trots det så är det enbart ett fåtal som vågat kritisera Vladimir Putins krig i Ukraina. Jaha. En av de industrimagnaten Oleg Deripaska som är storägare i flera svenska företag, däribland aluminiumsmältverket Kubal i Sundsvall. Ja. Och han har ju liksom sponsrat bygden alltså ordentligt. Men så bra. Mittuniversitetet också. Mm. Vad gör liksom... Hur oligarkar man sig liksom? Vad är själva liksom arbetsbeskrivningen på portalparagrafen i oligarkförordningen liksom? Mm. Vad är det för någonting? Kan det handla om mutor? Mm. Dold information kan man ju säga att det inte osannolikt finns spår av. Mm. Ja, det kan man kanske säga. Jaha, och i mars sa han att en helvetisk ideologisk mobilisering pågår och att hans personliga åsikt var att kriget i Ukraina var galenskap som skulle skämma ut kommande generationer. Det är helt rätt. Så är det ju naturligtvis när man lyckas samla ihop så mycket legoknäkteri på ett och samma ställe. Det är ju liksom det är ju liksom en jätteteater och den är bara möjlig genom att det allmänna medvetandet hos befolkningen är tillräckligt lågt alltså. Jag menar, hur många är det inte som har satt upp de här blågula? Det är ju flaggorna alltså. Mm. Hur många som helst. Men ska man anses som tillräknelig i det läget? Det här med vaxen då? Om det är skadestånd på dem när de får några tusen dollar eller sådär. Mm. Ett par tusen dollar sådär. Mm. Men en sak är säker. Det här med här ja, så att säga, grupptalan, historierna som växer. Så. Mm. Det där är undergången också för
den här industrin. Mm. Så är det ju. Ja. Och ja, ett uttalande som inte uppskattades av styret i Kreml då i alla fall. Och enligt Financial Times då, som är riktig Kalanka-media alltså, har en rysk domstol beordrat att beslagta Deripaskas hotell i Sochi efter att ha uppmanat honom att tona ner sin kritik. Hotellet byggdes inför vinter-OS 14 och uppges ha kostat närmare 10 miljarder kronor. Därefter har det förvandlats till ett lyxboende med en marina och pooler. Området består av en rad byggnader och sträcker sig 1,5 kilometer längs Svarta havets kust. Dokument som Financial Times tagit del av visar att byggnaderna togs över av Vladimir Putins nära vän Sergej Roldugin, som beskrivits som en väktare av den ryska presidentens dolda tillgångar. Ja. Ja. Kampen om lyxhotell är dock inte oligarkens enda huvudbry. Han är sedan tidigt i våras, eller sedan i våras i alla fall, uppsatt på EUs sanktionslista och befinner sig samtidigt i en uppmärksammad tvist i Sverige. Ja. Lavrov krävde väl att Sverige skulle hjälpa till va, med någonting. Ja. Mm. När det gällde Kubal till och med. Är det så att det är egentligen den ryska staten som har kontroll på Deripaska och alltid haft kontroll på Deripaska och Deripaska har varit i Sverige för att se till, ja, eller vara lite temperaturmätare hur jävla korrumperat det egentligen är här. Mm. Ja, Andrea Oskar är det ju länge sedan alltså. Mm. Det är ju det. Det är väldigt, väldigt länge sedan nu. Mm. Ja, som sagt, i Indien har vi ett Calcutta, vill jag säga, men ja, sådär. Jaha, och den här uppmärksammade tvisten då, det är när den ryske miljardären förlorar sina investeringar i Montenegro, vänder sig till Stockholms internationella handelskammare som brukar agera skiljedomstol i internationella affärstvister, du talade om tidigare med investeringsskyddsavtalen alltså, ja, för att kräva motsvarande 6 miljarder kronor tillbaka. Svea hovrätt gav honom kalla handen och tvingades lätta på sanktionerna för han skulle kunna betala rättegångskostnaderna på runt 6,8 miljoner kronor. Men domen är inte, dörren är inte helt stängd. Alltså, hovrätten anser alltså att flera frågetecken återstår, alltså kvarstår, och menar att domen bör överklagas till HD. Mm. Och så att det skapar en prejudicerande verkan alltså. Men det här är inte planerat. Nej. Inte alls. Var det inte någonting här förleden också? Om de här investeringsskyddsavtalen. Man kanske behöver ta det ur lite olika infallsvinklar. För att få en... ett täckande skydd för den avsikt man vill uppnå. Det blir ju liksom, ja, det tar ju lite tid liksom om vi drar det där genom horhuset hit och dit alltså, och det kacklas ju sin i helvete, så det kommer inte bli något bra. Så då får man ta det tillämpningsvägen då. Och då kanske man, då är det praktiskt att göra på det viset. Mm. Ja. Det är ju speciellt. Det är ju speciellt alltså, kan jag säga. Och det kommer nu alltså. Precis här, ja. Det är ju konstigt alltså. Mm. Han snodde den där pennan. Alltså. Jag har ju inbrytt flera gånger den här damen. Mm. Det är ju konstigt alltså. Mm. Som sagt, och när pengarna ska in, då lättar man på sanktionerna där, ja. Mm. Men vem är det som skulle ha de där pengarna då? Mm. Vad tyckte USA om att man lättar på sanktionerna då, så Deripaska? Eller? För det är väl inte EU som har drivit det här egentligen, det är väl USA, amerikansk utrikespolitik, för så vitt jag förstår saken. Mm. Det är väl inte upp till EU att bete sig som man vill i de här sammanhangen, med mindre än att USA har synpunkter på det i vart fall. Det kan man ju säga. Ja, ja. Det är som det är, kort sagt. Och som, ja, som sagt, där han blir alltså kvar, Elon Musk där.
tills dess han har hittat någon alltså. Mm. Det verkar konstigt alltså. Mm. Ja, som sagt, elbilen är inte så bra på vintern. Konstigt, vi hade ingen aning. Och ja, det här med nationalromantiken till nationalglobalismen och vad är det som händer. Och ja, det är som sagt, det är speciellt. Och den här Ola Larsmo. Mm. Ja, det där är fan märkligt alltså. Mm. Det är det. Inte. Som sagt. Det är bara vad det är nu. Jaha. Och som sagt, det här är en teater i Ukraina och frågan är hur mycket som behöver spelas upp och om inte, ja, som sagt, legoknäktarna har ingen, så att säga, rättslig kapacitet i reguljära väpnade konflikter, så alltså, det är bara att skjuta på för vem som helst alltså. Det blir inget straff på det eller. Mm. Och den här typen av inställning hos människor, den är ju liksom inte särskilt samhällstillvänd alltså, om man försörjer sig och bokar runt och döda folk på det viset, det är vad det är liksom. Så där. Ja, speciellt alltså. Och ja, det här är anmärkningsvärt behandlat av våra ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier. Det kan man fan säga alltså. Mm. De är, det är liksom inget likt längre. Nej. Och ja, det kan ju inte vara så där jävla kul för Agård och Karlhammar och det här alltså. Det är ju som det är liksom. Ja. Faktiskt. Mm-hmm. Och vidare då så det här med kött. Alltså av god kvalitet, näringsrikt och nyttigt, SvD-debatt alltså. Ja. Det låter ju inte som SvD-debatt förra veckan eller veckan innan det. Det går så där alltså för vegetabilismen. Mm. Du är vad du äter liksom. Ja, det är klart. Det är ju klart alltså. Mm. Ja, jag vet inte vad man ska säga egentligen alltså. Ja. Det här med Investors roll, ja. Hur man än gör så verkar man komma tillbaka dit alltså. Ja. Det där är lite speciellt alltså. Ja. Retsius där. Om formen av nordbornas kranier publicerat 1843 av Retsius. Ja. Mm. Han måste ju ha haft referenser i alla fall, eller? För han hade väl någonting att jämföra med, menar jag. Mm. Men har de gamla passer där som på 40-talisterna har ju ofta det i sitt pass. Alltså, jag vet inte om de till och med fortfarande har det faktiskt. Och det är så ras där. Mm. Kaukasiska rasen står det. De hade det i alla fall för inte så länge sedan. Konstigt. Mm. Det är lite älges nästan faktiskt. Ja, ja, ja. Jaha, och Arizona där då. BB39. Vi verkar vara lite på bollen där alltså. Vi får se vad som kommer först alltså. Vi får helt enkelt se. Ja. Det verkar bli rättegång där med ja, Carrie Lake där. Det var, verkar speciellt alltså. Undrar om det liksom kanske är det julklappar på gång här. Är det julklappar på gång här alltså. Och ja. FBI undergräver Freedom of Information Act FOIA för att skydda föremål som borde avslöjas för allmänheter under oklara kategorier som digitala bevis enligt en advokat som arbetar med ett högprofilerat FBI-mål. Ja, det handlar om det här med Seth Rich då.
Det är ju udda det här alltså. Mm. Och sen FBIs roll i Twitter-sammanhang och Facebook-sammanhang och så vidare. Bot-sammanhang. Mm. Alltså, det är lite oseriöst lite grann faktiskt. Det är det ju faktiskt. Det får man säga alltså. Och ja, det här valsystemet som vi har, är det bra det? Man inte har spårbarhet på det här, någon som helst. Oh, vi har ju valhemlighet. Ja. Mm. Undrar en del skulle ju kunna tänka sig gynna. Ja. Det är en hel del som måste ändras här alltså. Mm. Det kanske inte ens idé att ha något val innan man har ändrat det där. Det är ju liksom, då vet man ju aldrig hur det går. Nej, man vet ju inte det. För man vet ju inte hur det man har är tillkommet. Nej. Så är det ju. Det går ju inte att följa upp liksom vad som har varit. Ja. Och ja, Iran har kommit på att det finns massa lömska Mossad-agenter som planerar och slå till mot den iranska försvarsindustrin. Den djupa staten i Israel får anses som välbelagd genom Benjamin Netanyahu. Och förmodligen så försvann inte den djupa staten när ja, man avsatte Mossadegh där 1953. Det var inte så att de inte fanns där innan, men de fanns inte där mindre efter det. Och sen började Shahen få idéer och fick han helt enkelt avsked på grått papper kan man säga. Mm. Just det, ja. Det var så det var. Ja, konstigt. Och så stod det Made in London under mullernas skägg också när man lyfte på det. Var konstigt. Så där sades det. Ja. Ja. Det är ju som sagt, ja, man, ja, jag vet inte. Det är många som är inne på ändå, liksom, kan det inte vara så här och kan det inte vara rymdödlar och kan det inte vara liksom lite så då? Lite bara, snälla. Och ja, som sagt, man får snacka om rymdsvabben hellre faktiskt. Ja, för det är uppenbart dummare. Mm. Alltså de som köper på de här, eller köper in sig på de här resonemangen om alltså oförklarligheter, det beror på det. Ja, man kan vara helt säker på att vi alla är mätta och vägda. Alltså. Och att mene tekel och farsin är någonting som ja, hamnar i knät på ett inte obetydligt antal människor helt enkelt. Mm. Som sagt. Ja, det här med general Pattons död, ja. Mm. Ja. Som sagt, Stella Polaris är som det är. Så. Mm. Jag har ingen Polaris där. Nej. Det är polar som vårbäckar alltså. Och jaha, och kraftigt ökad elförbrukning, då riskerar Sverige bli elimportör alltså. Ja. Och om vi gav fan i att exportera motsvarande mängd som vi importerar, så skulle prisnivån se helt annorlunda ut. Alltså, man får ta det här i delar som jag, ja, inte orka säga mer gånger snart. Men jag kommer att fortsätta göra det i alla fall. Det här är ju naturligtvis ja, det är pedagogiskt. Även jag är tvungen att göra som jag måste i de här sammanhangen. Mm. Så är det. Så är det helt enkelt. Jaha. Och ja, man får väl nästan säga att det ekonomiska systemets dysfunktionalitet nu lyser rätt så tydligt. Alltså, det syns rätt så tydligt i ljuset av verkligheten. Men därmed inte sagt att det är som amerikanerna om ett par, tre dagar så här, då fattar de det och bara wham, säger då. Mm.
För oss som håller på att prata monetärmekanik i rätt många år så... Det är möjligt att det finns någon som kommer gå för fort då också. Så, men... Ja, jag vet inte. Faktiskt. Ja. Ja, ja. Lite sådär, alltså. Och som sagt, det här med Retzius, alltså. Föddes 1796 i Lund och dog 1860 i Stockholm, alltså. Mm. Han uppfann skallindex och... skapade en kraniesamling på Karolinska institutet. Ja, läkaren Gustav Retzius som gick i hans fotspår var hans son. Ja. Retzius indelade på 40-talet människor efter skallindex och hans son Gustav Retzius hävdade att den svenska nationen var den mest homogena av alla europeiska nationer. Med 87% långskalliga och endast 13% kortskalliga. Gustav Retzius nominerades 23 gånger till Nobelpriset i fysiologi efter medicin. Man fick aldrig priset. Mm. Men låg det i gränslandet kanske? Kanske det gjorde, va? Mm. Ja, jag vet inte. Det är lite sådär, man, tycker jag nog. Jaha, och som sagt, vad utser då Elon Musk för någonting? Eller ska det gå i konkurs, alltså? Mm. Ja, nu är ju de andra plattformarna i blickfånget. Nu går det inte att spela det här spelet på samma sätt som man har kunnat göra hittills. Nu är situationen helt annorlunda. Mm. Ja, det luktar mättnadsprocess här nu. Mm. Så är det ju. Mm. Trollfarmen sanerad. Ja. Det är ju som det är då. Ja, USA är redo att bemöta och avvärja varje hot mot allierade. Säger en amerikansk militär. Mm. Hur, är det inte liksom lite overstretched det här? Tänk om det händer något i Taiwan samtidigt då? Mm. Tänk om det händer någonting i Sverige? Mm. USA är redo att bemöta och avvärja varje hot mot allierarna. Mm. New Sweden, Delaware. Mm. Ja, ja. Ett järnkors med HJ som sagt var. Ja. Det är som det är nu. Och ja, det verkar som att FBI inte bara håller på och mörkar utredningar om Seth Rich eller sitter och pysslar med bottar på Twitter och förhindrar att man får ut dokument i den där FOIA-historien. Det verkar inte vara bara det de pysslar med. De verkar också pyssla med liksom gömma uppgifter. Det verkar som de sitter på en jättehög med information gällande Epstein. Eller Epstein. Ja. Mm-hmm. Ja, oh, Maxwell. Robert Maxwell. Mm. Mossad. Mm. Tidningen, finansieringen, Hambro-banken. Ja, oh. Stockholm. Mm. Skandiahuset, Olof Palme. Mm. Oh, ja. Det är som det är. Mm. Ja, det är... speciellt alltså, och högmodet då när nationalglobalismen faller, det är högmodet det. Mm. Vi ska styra världen. Mm. Och vi kan göra det därför att vi har en skock åsner till befolkning som vägrar att ta reson. Inte ens ljuset av verkligheten har hjälpt tidigare, men nu kommer det göra det. Det krävs att man tar det här i delar helt enkelt. Ja, som sagt.
Det verkar vara bottar inblandat både det ena och andra sammanhanget alltså. Ja, faktiskt fantastiskt. Och vad ska vi säga mer då om det här, ja, Huawei överger allt fler länder. Står Sverige näst i tur? Ja, det kan man ju fråga sig alltså. Huawei, TikTok, Kina, Ericsson, samriskägande och så vidare alltså. Mm. Huawei överger allt fler, står Sverige i tur alltså. Mm. Men nu börjar allt mer fokus läggas hemma i Kina. Ja. Faktiskt. Det märks även i Sverige där många av bolagets svenska anställda har valt att lämna. Vad sa vi egentligen om det här? Det var väl någonting med den här försvarsministern, va? Han som tidigare var ambassadör i Stockholm. Han som såg till att Ericsson kom in i kinesisk telekominfrastruktur på en, eller i en dominant ställning skulle man kunna säga då. Mm. Och alldeles efter det så skapas det här Huawei. Ja, för det var ju det där, det är lite grann som en läkemedelsindustrin. Ska man komma åt den, då måste man ju så att säga eliminera de andra benen som den djupa staten står på. I en tillräcklig omfattning i alla fall. Då måste man ju se till att inte det militärindustriella komplexet, underrättelsetjänstkollektivet och så vidare, läkemedelsindustrin, kraftförsörjningen, då måste man ju liksom se till att ta tag i det också. Det är ju helheten av kriget liksom i det här. Ja, det där är ju lite udda. Man kan väl nästan säga att det ligger väl i farans riktning här då. Någonstans att det ska vara en internationell standard. Mm. Vilka som kommer få bistå med den standarden, det kan man ju bara fantisera om. Mm. Men kan man säga så här att några immaterialrättsliga hinder lär inte föreligga för alla länder att använda den här standarden fritt. Nej, så kan det vara, ja. Mm, vad verkar det handla om? Jag vet inte. Ericssons Börje kanske, eller Börjes brygga kanske, jag vet inte. Jaha, och det är ju som det är helt enkelt. Och det ska inte vara en massa våld och sådär då. Nej. Och den djupa staten har ingen handlingsfrihet. Nej. Ja, vad må det bliva egentligen, det vet man ju aldrig. Faktiskt. Jaha. Och som sagt, Billström åker till Ankara efter man har sagt nej från högsta domstolen med stoppandet av utvisningen. Och det kan man ju säga. Ja. Ja. Man får nog tänk, vad ska det trappas upp till då? Hur ska vi få folk att vakna? Hur har man tänkt att den svenska befolkningen ska vakna? Mm. Ja, jag kan säga så här. Om man ser det ur det perspektivet så är vår roll i alla fall inte för liten. Och inte för lätt heller. Så är det ju. Vi måste alltså visa vår benägenhet, vår ambition, vår vilja i det här. Det är bara så. Jaha. Och Löfving höjde stafslön när de hade relationer. Det bryter mot jävsreglerna. Och jag vet inte om det finns egentligen någonting att säga i de här sammanhangen snart. Det är ju bara som det är. Alltså. Och som sagt, det här är en enormt dramatisk utvecklingssituation geopolitiskt. Det saknar ju motstycke alltså.
Och naturligtvis Folkhälsomyndigheten då tycker att covid-19-spridningen ökar alltså och kan nå samma nivå som förra vintern. Och då får vi se om befolkningen är lika imbecill alltså, helt enkelt. Och ja, ställ Donald Trump inför rätta, tycker Liz Cheney. Mm. Man ska vara försiktig med vad man önskar sig. Som sagt, speciellt i tider som de här. Och ja, vad användes rasismen till, av vem och vilket syfte? Ja, det börjar komma upp här nu då. Så. Mm. Det är ju fantastiskt. Det blir som man vill hela tiden. Och ja, resultat av en ny Estonia-undersökning försenad. Jaha, ja. Precis, ja. Mm. Är den politiskt laddad, den där frågan? Var det inte någonting med det här abolitionshistorien? Va? Så var det någonting på G där med någonting? Jag har för mig det. Jag hörde det viskade, flög förbi en Twitter-fågel. Liksom, ja. Konstigt, det här var ett mejl faktiskt. Jaha. Ja. Samtidigt kommer det besked om att René Arikas, som är chef för den estniska haverikommissionen, lämnar sitt jobb. Mm. Vad konstigt. Eller? Mm, det är ju faktiskt. Mm. Eller kanske inte så konstigt. Och 2 års villkoret för 97-årig nazisekreterare. Ja, det är också konstigt. Mm. Ja, som sagt. Det gäller ju att hålla reda på huvudsak och bisak nu alltså. Det är ju det. Det är ju det alltså. Mm, det är det viktiga. Men det är ju fantastiskt alltså. Det får man säga. Och ja, det har visat sig då att man har då snott en misstänkt från Libyen då tydligen. Mm, från USAs sida anser man. Ja. Mm. Ja, som sagt. Libyen. Telub. Robot 70. Mm. Bernt Karlsson. Mm. Ja, Palme. Mm. Sådär. Ja, det verkar som att det mesta går ganska lätt att sy ihop nu. Och det är helt fantastiskt det här alltså. Allt ihop, vilken utveckling, vilken utveckling. Makalöst alltså. Och jag tror att vi börjar komma, så att säga, dithän vi ska i det här idag. Och jag tror definitivt att vi börjar komma dit vi ska ur det större perspektivet. Det är inte så mycket tveksamheter om den saken längre. Det går, alltså tappar man sin referens så är det bara att vrida på eller flytta blicken några grader alltså. Mm. Så ser man en ny referenspunkt som går att knyta upp det på. Det stämmer också. Mm. Det är bara att man nöjde sig med ett par referenser för att sätta en fast punkt i ett rum. Mm. Eller nog räkna 3 då. Ja, det blir väl inte så mycket mer tydligt egentligen. Eller ja, det blir det ju naturligtvis, men alltså, det skulle inte behöva vara så mycket mer tydligt, så här kan jag tycka. Utan det blir ju liksom den här, det är viljan alltså. Att väcka intresset, det är ju det som är prylen alltså. Mm. Och som sagt, FBI must be abolished. Och nu är det ju då, så att säga... Ja, Rand Paul, eller vad säger jag, den äldre är det Paul, som tycker till här. Och vi har ju anfört det i rätt många år
tillbaka i tiden alltså. Och Ron Paul heter han. Och ja, det är väl inte så mycket att säga egentligen. Jag har ju vetat hela, ja, ungefär sedan Musslan Karlbergs dagar de var så här lång liksom. Ja, de där pysslar inte bara med bra grejer alltså. Det är så. Det var inte ens då alltså. Det var inte ens när man var liten barn så trodde man det. Nej, nej. Ja, det är härliga tider. Det är jul. Och kanske för första gången i vart fall mitt liv så, ja, eftertanken, samtalet. Kanske det är så att i den meningen kanske inte, ja, julen är så där jättedålig. Som företeelse betraktad alltså, funktionsmässigt. Skulle den kunna vara en bra grej alltså? Faktiskt. Ja, med det kära vänner så, ja, får vi väl säga att den här piglördagen har gått till ände. Och det går mot julafton, men innan julafton så är det fredag, och då fredag är dags för fredagsmys, så är det också. Och med det får jag tillönska er en trevlig onsdagkväll, så hörs vi då alltså på fredag, och sen hörs vi på lördag också. Okej, trevlig kväll.